dags för mer videos. Välkomna hörni. Fan, vi kör vidare. Vi bara matar på. Idag ska vi kolla på någonting intressant. Vi ska kolla på spelare som inte är glada. När de tappar det helt. När de är sura. Och jag hoppas att se lite VM-grejer. Jag vill se riktigt heta situationer, diskussioner. Typ El Clasico, London Derby. Vi får se. Jag vill se något sånt där liksom, såklart. Så skriv i kommentarerna. Hur var du på fotbollsplanen? Du spelar. Hur är det på planen? Jag var ganska lugn faktiskt. Jag har inte den här, vad säger man, hornen i mig eller sådär, eller vinnarskallen på det sättet. Jag har tyvärr inte det. Hur är ni på fotbollsplanen? Vart är det intressant att veta? Eller typ innebandy eller hockey eller så här. På planen när du idrottar. Vi ska ta och kolla i alla fall. Det är With Football Plus. Vi har två stycken videos att kika på. Vi börjar med den här som verkar vara Carrasco och Carvajal. Nu kör vi. Nu kör vi. Kom igen. Amen. Palos. Okej, okay. Det är lite mixad här. Han... Vem var det på? Ja, det är klart att det är rätt kort. Man får inte riktigt se. Oh, en armbåge rakt upp i ansiktet. Den där... Så fick han gul med Milinkovic. Nikolivtjavic. Det är gult alltså. Nu har vi musiken. Nu kommer hända någonting. Det kommer hända någonting. Nej. Okej, VM alltså. Ronaldo utbytt. Upprörd. Sur. Ha. Håller de på och pratar på planen. Ah, fan. Give some respect. Put some respect on his name. Nej, Ronaldo har inte haft det bästa året. Kan man lugnt säga. Ska vi inte ens se vart han landar någonstans. Jag konfronterar honom. Vad händer? Ah, nej, man drar redan. Kimmich bara skriker på honom. Vad gör han? Det är ju för att han vill psyka honom, I guess. Men kan han bara gapar på honom. Och så... Det är väl för att provocera, antar jag. Nu är det en sån här grej också när jag reagerar. Jag har inte sett hur det har varit i matchen innan, hur det har varit tidigare. Så här. Ni vet säkert varför han gapar eller om de har byggt upp någonting under matchen. Jag ser ju bara det där. Vad är det gruff efter matchen? Jag tror att Inter blev väl... De gick väl inte vidare, va? Eller gjorde de det? Jag tror inte det. Wilfred Zaha. Alltså Perisic är med i ganska mycket gruff under VM. Åh, det är så onödigt. Det är så onödigt. Det är så här det ska vara. I sådana här matcher. Inte alla matcher. Det var ju tidigare i år. Domaren måste kliva in. Aj, aj, aj. Hetsen. Neymar, vad gör han? Aj. Det är okej. Eller? Fick han inte göra så? Han hånar dem, eller vadå? Vadå fick han inte göra så där? Nu ser han att Mbappé slog henne i ansiktet. Det där, vi vill ju se situationen igen. Jag måste se igen. Det var ju första läget. Ja, det såg faktiskt ut som en armbåge. Det gjorde det faktiskt. Men. Det såg faktiskt ut som en armbåge. Och kommentatorerna trodde att det kanske skulle vara rött. Ja, suddigt. Frustrerad och lyfter upp när han ska köra vidare. Det är Europa League.
have something underhand by Jesus Navas. Aj. Straff. Dr. Matthias Jerlenbeck points to the spot. Gladbach. It's just a bit of frustration, I think, from the new man. Och vad händer, Richarlison? Vi får ju inte riktigt se allting för att det är copyright. Han klipper in bilder för att man ska kunna se. Men till han och Emerson som höll på. Oop. Det var en full tackling alltså. Okej. Det är exakt den här videon vi ska kika på. Nej, det är inte alls det, utan det är den här videon vi ska kika på. Han har jättemånga videos, men de är typ 4 minuter styck och sådär. Första videon var bra, det var det. Men nu, när spelare verkligen tappar det. Kom igen nu. Kom igen, den där mittbacken från Marocko var riktigt jävla dryg. Han var bra, var han. Okej. Okej. Oh! Men var det? Ja, ah, okej, okay, det såg väl ut än vad det faktiskt var. Mount. Jag tänkte att det var bara en bam, rak. Gary Medel, eller Medel. Medel. Switch. Och det här mötet, jag såg ju inte den här matchen. Serbien Switch. Jävla supermöte alltså. Sett till historien och sånt. Hetsen som in i bomben. Var det rött på Fabio alltså? Oh. Båda två fick gult. Eller var det för bara för protester? Sparkar undan bollen. Och den här matchen då. Oj, en screening där. Bergius, gult kort. Riktigt arg alltså. Oh, det där var inte skönt, eller? Ja, ah, tappar det. Is he protesting his innocence? I'll tell you what. Who won't give Morocco the ball? This scoreline, do you? No, of course not. Alex Telles is penalized inside the final two. Okay. There's a push. It's a push. You protest. Danmark, shit, spelar de vind nu? Försöker hänga med lite grann. Det är folk som är frustrerade och arga och säger, men jag skulle inte säga att de tappar ordentligt. Där blev Varane jävligt less. Det här var ju jävligt nyligen också. Det här var ju semifinalen. Messi nu då. Messi är riktigt sur. Ja, tycker de att han filmar? Nej, det blev straff. Oh, det där var ingen skön tackling nu. Ingen som tappade det där. Han låg ju bara där. Nu, ja, oh, man bara såg. Oj, det där. Och så knuffar han tränaren. Vad gör Kimmich? Är Kimmich lite jobbig och så här stöka till sig lite? Mm. Blir det rött kort? Ja, det var för armen, ja. Jag tror att det bara var en duell. Oj, vad han drar, Koulibaly. Oj, oj, oj. Så där får man inte spela. Det var matchen när Leeds körde över Chelsea med 3-0 eller 4-0. Eller vad fan det var. Amen! Sånt där. Det är så fult och onödigt.
Träffade han ansiktet? Osman Dembele. Vi får inte se repris. Det kan knuffa i frustration. It's any clip will send a player flying. Talking as a who only got a couple of yellow cards last season. Det där tycker jag är så fult när man blir fälld och så tar man bollen snabbt med handen, för då måste typ domaren blåsa. Sista klippet då. Riktigt hög spark. Ja. Det där var inte fint. Akpa, Akpro gjorde det sista där. Det var okej, okay. Den sista videon var okej. Jag tycker den första videon var mycket, mycket bättre. Då vet vi det sen senare. Jag ska ta och leta reda på fler såna här klipp när det är typ fula tacklingar och sånt. Som ni vet med copyrighten, att jag ska försöka fixa det så mycket som möjligt. Men lämna like på videon om du tycker det är kul och skriv i kommentarerna hur ni var på planen. Jag var ganska lugn. Spelade lite fult gjorde jag, men det var inte så att jag hetsade så jättemycket faktiskt. Jag hade liksom inte e-mail eller matte. Hörrni, vi syns i nästa video. Ta hand om er. Hejdå!